och välkomna tillbaka till min kanal. Och för er som inte vet vem jag är, så mitt namn är Isabelle Bjorn. Och idag tänkte jag göra en liten vlogg. Jag är med på min vardag. Jag är för tillfället i Jakobstad. Och för er som inte läser min blogg, så bor jag alltså i Vasa för tillfället på vardagar. För att företaget min bror jobbar för, så river en byggnad i Jakobstad. Så min bror och hans kollegor bor för tillfället i vår lägenhet. Och vi bor i Vasa. Men nu är det lördag, det är helg och vi är hemma. Så jag tänkte filma en liten vlogg åt er. Så nu ska jag äta frukost och nu vill se hur resten av dagen ser ut. Så fortsätt att kolla. Alltså dagens frukost, vi hade ägg, men jag var inte riktigt snål på det, så det är glutenfritt bröd med sallad och gurka. Och så tänkte jag också prova på en Celsius, jag har aldrig provat på det för. Men jag är lite känslig mot koffein, så jag är lite rädd hur det här kommer påverka mig. Men jag ska prova nu. Jag har alltså smaken persika mango. Så. Jag trodde det skulle vara kolsyrat. Alltså det var väl helt okej. Okay. Det skulle kanske vara godare om jag inte just borstat händerna. Och vet ni vad klockan är, by the way? Klockan är 2:30 och jag äter frukost. Ja, som jag sa så var ju min egentliga frukost ostbågar och kakor som lördag. Men nu ska jag äta frukost på riktigt. Så här ser dagens outfit ut. Jag kommer ha en annan outfit ikväll för att jag ska på fest då. Men det är en cheap Monday party som jag har haft typ flera år. Och så H&M jeans, mom jeans och så jacka från, jag minns inte riktigt, Misha tror jag. Ja, whatever. Så det här ska jag få mig nu när jag ska springa på några ärenden, så du får helt enkelt följa med. Okej, nu sitter jag i bilen och ärenden som jag ska på är att jag ska köpa en morsdagspresent åt mamma. Det är morsdag imorgon, så jag ska få köpa ett presentkort åt henne till Emotion. Och så sedan ska jag också till biblioteket och se om det finns en bok där som jag behöver till inträdesprovet. Så ni får helt enkelt följa med på det. Where are you going? Going so fast tonight. Have you ever stopped beside the road to smell the rose of life? Take a breath now. Don't hold it in too long. 'Cause you might end up missing out on life's short little song. She's saying, ooh, you've got one life to live. Kanske inte berätta vart vi ska. När vi renoverade vår lägenhet här i Jeppis så hade vi en inredare. Och han ska ha typ renoveringsfest idag. Han har renoverat sin lägenhet, så vi ska fara dit och ja, ha det kul helt enkelt. Så det kommer ni få följa med på idag. Så nu tror jag att jag ska gå i badet och börja laga mig klar. Klockan är 4 och festet börjar 8, så jag ska ju åtminstone gå i badet, röka benen och så vidare, så det ska jag göra nu. Att film, men i alla fall, jag har just det i middag, spaghetti bolognese från igår, och det var riktigt gott. Och nu ska jag göra mitt smink. Jag tänkte göra en riktigt dramatisk smoky eye med nudläppar och ganska bronsigt ansikte. Så let's do this makeup.
sminket, vad tycker ni? Smokey eye. Nu ska jag bara lägga håret och lägga på mig kläderna så ska vi snart bli färdiga. Okej, det här är min outfit som helhet. Lite dramatisk. You've got one life to live, don't let it go. Can you let go? Let go of it all tonight. Or will you decide to push on through and ignore the words inside? Take a breath now. Don't hold it in too long. Cause you'll find you're missing out. I lost your little song. She's saying, som har den här fina lägenheten och har festen. Byggdes av en inredningsarkitekt som hette Annika Reutersvärde. Och det här, hon hade då många gånger liksom just den ljusdagen. Så det blev sån här objekt som man liksom är längtad efter. Men samtidigt så är man österbottning. Man kan inte unna sig sådana här.